I början så var det så att vi trodde att det var en räv, men vi såg direkt att det inte var det. På grund av storleken och beteendet och så vidare. Så det var fruktansvärt mäktigt var det. Så vi tänkte att vi går ut på banan och tittar, och så hittar vi de här spåren då, jättestora. Det är mäktigt måste jag säga att det var. För det är inget man ser varje dag som sagt, så man trodde inte direkt på det själv heller, i och med att det brukar inte vara här i närheten. Så.